Tror du att det kommer att bli något nytt svenskt flygplansprojekt efter JAS? Ja, nu är det ju på det viset att jag tillhör dem som mycket spänt och nyfiket avvaktar den kommande testflygningen. Det är ett mera näraliggande fråga för mig än vad som ska ske efter 2020-2030. Vad menar du med det? Jo, jag menar med det att det intressantaste för mig nu det är att följa det testprogram som finns kring JAS. Om planet kommer att flyga igen eller inte? Jag utgår ifrån att planet kommer att flyga igen. Jag tycker det var en nog smutskastning på detta projekt. Du tycker inte att någonting av den kritik som har riktats mot projektet har varit berättigad då? Tack så mycket. Du tycker inte att någonting av den kritik som har riktats mot projektet har varit berättigad? Sa försvarsministern, eller Teg snarare kanske, gick och stängde dörren om debatten.